Hej allesammans och välkommen till en ny video här på min kanal. Idag ska vi prata om ansiktsmasker. Om ni har missat det så gör jag en hudvårdsvecka den här veckan, där ni får 5 videor i rad som pratar om allting som har med hudvård att göra. Det är dag nummer 4 idag. Vi har pratat om min hudvårdsrutin, vi har pratat om hudvård för nybörjare. Vi har besökt mitt badrumsskåp och idag ska vi specificera oss in på masker. Och om ni inte visste det, jag älskar masker. Om ni tittade på gårdagens video då, som var i mitt badrumsskåp, så vet ni att jag har så mycket masker och jag älskar masker. Jag går igenom masker som ingen annan, alltså. I love it. Och huvudsakligen så skulle jag säga att det finns 3 olika typer av masker. Det är exfolierande, rengörande eller djuprengörande, om man ska vara mer noggrann, och återfuktande. Sedan kommer jag också prata lite om sheet masks idag, och det är helt enkelt för att jag har några riktiga godingar som jag vill dela med mig av. Och det är väldigt många av er som brukar fråga om det här med sheet masks, så jag tänker att jag slänger in det här också då. Men det här med olika typer av masker då, det man kan säga är att det finns de här 3 olika. Och det är klart att det finns säkert massa fler kategorier, men det är de här tror jag som man huvudsakligen söker när man pratar om masker. Och jag tänker att vi inte direkt ska tjata så mycket om masker överlag. Jag kommer prata lite om vad de olika maskerna gör och sådär, och sen har jag också några rekommendationer. Jag kommer länka allting här nere, och jag kommer även eventuellt länka lite fler som jag tycker är riktigt bra. Jag har försökt att prata, eller jag ska försöka prata om sånt som jag har hemma, men eftersom jag sällan använder så mycket djuprengörande, eftersom jag har en känslig torr hudtyp, så har jag bara en sån med mig, så jag kommer också prata om några som jag har använt mycket tidigare men som är slut just nu liksom. Så det är vad planen är idag, så jag tänker att vi direkt hoppar in. Men först så ska redigerande Margareta få berätta lite om tävlingen som jag har på min kanal just nu. Så om ni inte håller koll på det, så kan ni vinna allt det här som är på bilden om ni är aktiva på alla mina 5 videor den här veckan under hudvårdsveckan. Och det är helt enkelt ett kanonfint hudvårdspaket som sagt, ni bara behöver vara aktiva på mina videor, och sedan kommer jag välja en i slutet utav veckan. Men nu kör vi ansiktsmasker. Okej, vi kör igång. Det första vi ska prata om är alltså exfolierande masker. Och exfolierande masker använder man framförallt om man vill ha bort död hud, om man vill ge extra glow och bara se allmänt fräsch och lystrig ut. Då är en exfolierande, vad ska man säga, mask allra bäst. Jag har några olika typer av masker här. Det här är 3 stycken som jag har hemma just nu, som jag tycker väldigt mycket om. Och sedan har jag såklart testat massa fler. Det vet ni om ni tittat på mina empties etc, så pratar jag ofta om masker som jag har använt och sådär. Så det här är absolut inte mina favoritmasker, utan det här är bra, stadiga rekommendationer som jag kommer prata om i den här videon. Och första typen av mask som jag tänker prata om när det kommer till exfolierande är det här. Det här är alltså en cup of coffee från Lush. Det här är min absolut favoritmask typ. Det här är alltså en väldigt oljig, luktar dödsgott, söt, alltså det är agave, ni vet, som är typ vegansk honung om ni tänker motsvarigheten, och kaffe här i. Och det här exfolierar huden så nice. Du blir baby smooth, du blir väldigt, väldigt återfuktad. Den här strippar inte huden, jag tror att det är agaven då som gör det. Och den ger dig ett jätteglow. Det här är en typisk bra, det här är en mekanisk mask. Det är inga syror eller andra grejer den här, utan det som den här gör är det mekaniska, att du smörjer huden så här liksom när du har den på dig. Instruktioner får ni gå igenom om ni skulle köpa den. Superbra alternativ. Ett annat typ av exfolierande mask är det här. Det här är Peter Thomas Roth Pumpkin Enzyme Mask. Och den här är ju super, super populär. Det här är den mindre storleken för övrigt om ni undrar. Det här har jag köpt i ett kit med deras andra masker. Och det här är en jättebra. Däremot så har den här syror i sig. Jag kommer inte gå igenom alla olika syror som de har i sig, utan man får helt enkelt ta reda på sånt själv. Det vill jag bara säga. Men det här är alltså en mer då en, inte en mekanisk skrubb som kommer skrubba dig med korn, utan den här kommer ligga på huden, verka, och sedan kommer du skölja bort den. Och då har den alltså kemiskt tagit bort saker. Den här är kanonbra, man får så mycket lyster. Och den här får typ alla, vad jag har läst på internet och sådär också givetvis, för att även om saker funkar för mig perfekt,
så vill jag ju prata, eller har jag googlat lite extra för att se så att det verkligen funkar på de stora mängderna. Och många säger, precis som jag också, att man kan bli lite röd av den här. Så ha den inte på jättelänge första gången och se hur din hud mår. Om ni ser nu så är jag lite röd så här. Och det är helt enkelt för att den här använde jag i morse. Och jag blir lite röd, men min så här glow kommer fram typ nu framåt kvällen, så kommer den verkligen vara glowy. Så jag brukar använda den här dagen innan jag ska använda någonting. Och det här är ett jättebra alternativ om man har en exfolierande mask. Sedan har jag också en som jag använder som en djuprengörande mask. För att jag behöver inte det här djuprengörande. Det här är en exfolierande mask, men det här, för mig blir det här en kombinationsmask som jag älskar att använda på näsan, hakan och mellan mina bryn där jag är som smutsigast. Och det är The Body Shops Chinese Ginseng och Rice. Och den här är Clarifying Polishing Mask. Men den här ska alltså både rengöra och ge ett glow. Så det här är en liten kombinationmask som jag tycker super mycket om. Jättebra alternativ och verkligen superfin. Jag gillar många utav Body Shops masker. Jag tror inte att det är någon som jag hatar eller avskjuter. Jag gillar verkligen formatet på Body Shops masker. Det finns en anledning, tycker jag, varför de är så här hero produkter hos The Body Shop liksom. Super bra alternativ om man vill ha ett riktigt bra glow. Och den här blir jag inte röd av, men jag känner mig väldigt ren typ om näsan och sådär. Så jättebra alternativ. Det är de tre exfolierande maskerna som jag tänker prata om. Som sagt, en exfolierande mask kan du använda en till två gånger i veckan. Men kom också ihåg att då kanske du ska dra ner på din vanliga exfoliering. När jag använder de här maskerna, så det gör jag på de dagarna jag ska exfoliera. Och då tar jag bara bort min vanliga liksom skrubb, om ni förstår. Så att jag dubbelexfolierar inte, för då tar du bort fräsch hud. Och det vill du såklart inte. Nästa då är djuprengörande masker. Och jag har några stycken och jag tycker om en del. Det här, den som här som jag ska visa är den som jag har hemma som jag tycker bäst om. Och det är Caudalie's Instant Detox Mask. Och den här är rosa lera. Väldigt ofta, om inte alltid ärligt talat, så är en djuprengörande mask gjord av lera. Och det är helt enkelt, det kommer lägga på den, man väntar tills den har torkat och sen sköljer man av den. Jag vill också poängtera, förresten bara ett litet tips, att när leran väl har torkat då är effekten färdig. Så ni behöver inte vänta längre och tänka att det ger lite mer benefits, utan när den är torr så är det färdigt liksom. Och det här är i alla fall en jättebra mask som jag tycker bra om. Andra bra djuprengörande masker är charcoal, vad heter den? Åh gud, jag kan inte, Himalayan charcoal, gud, ifrån The Body Shop. Jag sätter in en bild här nu så att ni ser. Och jag har den tyvärr inte kvar i min kollektion. Jag gjorde slut på min senaste för ett litet tag sedan, och sen har jag haft så mycket andra masker så att jag har inte köpt någon ny. Den tycker jag verkligen om, men det är ganska starka grejer, så man får vara lite försiktig. Överstressa inte huden med massa produkter, utan tänk er för när ni maskar. Det ska ge någonting bra till huden, inte stressa upp den. Det är en väldigt väldigt bra djuprengörande mask tycker jag. Kom ihåg att alla masker som vi pratar och använder, det kan du använda där du bara behöver dem. Jag pratar om det ofta, att jag använder i stort sett mina ansiktsmasker framförallt i min T-zon. Här har jag mycket som vi har pratat om den här veckan, runt på min haka och liksom min hals här, näsa och här mellan mina bryn är mina riktigt skitiga områden. Jag lägger aldrig en djuprengörande mask typ här, för att jag behöver inte det. Det är väldigt få människor skulle jag säga som behöver det. Så det här full, ni vet, som ni ser överallt, det behöver ni inte göra. Det kan vara gött att göra ibland, lite vårstädda huden, men ärligt talat, läs av er hud och se hur det känns. Sedan är det då min favorit del, eller mitt favoritsteg, och det är den återfuktande masken. En återfuktande mask kan funka lite på olika sätt. Det kan vara som en nattmask, det är det formatet ni ofta ser mig använda dem. Det är alltså typ som en nattkräm, att du lägger det sista steget på din hudvårdsrutin på kvällen, går och lägger dig och sen på morgonen tvättar du av det precis som vanligt. Eller så kan du använda en återfuktande mask i 10 minuter och sen tvätta av den, eller torka av den oftast då, annars tvätta är dumt kanske. Men att torka av den och så massera in det sista som är kvar för att ge typ ett extra, det gör jag ofta innan jag filmar eller typ innan jag ska gå ut en kväll typ på krogen och så, då vill man vara lite extra fancy. Då brukar jag lägga liksom en återfuktande mask under tiden jag fixar håret kanske, sen torkar jag bort det och gör mitt smink till exempel. Och det går givetvis superbra. Det beror på själv vad man föredrar och på vilket sätt som man vill
återfukta huden på. Några favoriter som jag använder väldigt, väldigt ofta just nu är Beauty Pacifics Instant Hydrating Mask. Jag har pratat om den här, den var inte påskruvad riktigt. Pratat om den här väldigt mycket på senaste, jag tycker att den här är fruktansvärt bra. Wow, det enda som jag inte gillar med den här är att den luktar lite illa. Den luktar såhär naturligt, alltså att den luktar inte gott. Men det är lugnt, det försvinner ganska fort. Det här är verkligen ett super, super bra kort. Och det här är så dryg, alltså jag kanske är halvvägs igenom den här, jag använder den här flera gånger i veckan. Och jag har använt den här i månader och månader. Så att den här rekommenderar jag verkligen, den är inte jättedyr. Och ja, det är ett jättebra alternativ helt enkelt. Sedan har jag den här har jag fått i pressutskick för inte superlänge sedan, jag tror kanske mellan 4-6 veckor sedan kanske. Det här är Reserols Overnight Moisture Mask. Och det här är, wow vad bra den här är. Den är återfuktande, sjunker in snabbt, lämnar ingen jobbig yta, ingenting. Det här är jättebra, det här tycker jag är bra. Jag tycker också om att den här kommer i pump. Förpackningen är lite mindre, det antar väl att det är lite mindre produkt också. Precis, det är 50 ml den här och det är 100 i Beauty Pacific. Så det får man tänka på. Också ännu dyrare är den här och jättebra, älskar. Sedan har jag en favorit som jag också har fått i pressutskick från Patrikssons Communication som sköter deras PR, och det är Claire's Freshly Juiced Vitamin E Mask. Och den här masken är kanon, speciellt i kombination med vitamin C. Och jag har inte pratat så mycket om serum och vitaminer och syror och så den här veckan. Men det här är en produkt som jag älskar då i kombination med en annan. Så det är ganska viktigt att säga, de som inte har fått någon effekt på den här när jag har pratat med dem, det är oftast de som har missat att man ska kombinera den. Så om du har den hemma och inte har tyckt om den, testa att använda ett serum med vitamin C under och se hur du känner dig sen. Så det är mina tre återfuktande masker som jag tycker väldigt mycket om. Jag pratar väldigt ofta om återfuktande masker på både min Instagram och här och alltså hela tiden. Så att nya masker kan ni hela tiden komma till mig på. Och jag använder återfuktande masker varje kväll istället för en nattkräm. Och det gör jag religiöst, jag har gjort det sista året i alla fall. Använder det mer eller mindre aldrig vanliga standardkrämer om man säger. Utan jag tycker då att en återfuktande mask passar lika bra. Sedan har vi då det här sista steget då som heter sheet masks. Och sheet masks är egentligen ett litet papper eller ett litet blad av något slag med serum på, så det är egentligen ett serum. När ska man använda en sheet mask? Vissa säger innan serum, andra säger efter. Jag brukar lägga rengöring, toner, serum, sheet mask, krämer, olja. Det är bara personlig preferens. Jag vet inte vad som är helt rätt, men jag tycker efter serum, för att om ytan är lite blöt, då sjunker nästa lager som är lite blöt längre ner. Och därför så lägger jag sheetmasken efter serum. Det här är inte mina fyra absoluta favoritmasker någonsin, men det här är fyra riktigt bra masker. Och jag ville visa er dem fysiskt istället för att jag ska gå och du vet, gå igenom mina empties och sånt, vilka som är verkligen mina superfavoriter. Det här är fyra sheetmask som är skitbra. Sheetmask är ofta återfuktande eller firming. Firming är alltså att det stramar åt huden eller plumpar huden. Det finns andra typer av sheetmasks, men det är ofta det som jag ser och ofta det som jag själv använder. Alla dessa är lite lika men lite olika ändå. Jag visar dem lite från bara, som sagt, det här är riktigt bra sheet masks. Första är Acacias masker och då menar jag alla, de har tre eller fyra olika. Jag tror att jag har testat tre. Det är den vita, den orangea som släpps nu i maj tror jag, som vi fick i pressutskick då, också den här. Och den här har jag köpt ett helt paket av, så den här har jag alltid hemma. Det här är min favoritmask faktiskt, om det är så här, nu är det något extra viktigt ikväll. Och typ som mina DC Beauty liksom, DC Expo och sånt, att man vill vara extra, extra beautiful. Och då är den här, det här ger liksom en ordentlig, alltså stramande effekt, den ser till att porerna är så rena och små som det går. Den har återfuktat, den har dragit ut orenheter, bara bra grejer, älskar denna. Sedan har jag en ifrån Mask Plus. Och de här fick vi också på Daisy Expo, men jag har köpt en hel hög efter det. Det här bland annat har jag köpt själv. Och det här är också en sån då upppiggande effekt. Och det här är då en serummask med vitamin C. Det här är en utav sån mask också som jag brukar använda innan Claire's masken då, för att ge lite extra jush till den. Och det här är super super bra. De här är ordentligt dränkta, vilket jag tycker är viktigt att man verkligen får ut det.
Och det är koffein, vitamin E, vitamin C, bara bara grejer. Återigen, uppstramande, uppiggande, glow, oh my god, återfuktande, så bra. En av mina favoriter på senaste, som jag också har fått i pressutskick. Jag vet att det är mycket så, den här har jag inte köpt ny igen då, utan den här är kvar för att jag fick ett fyrpack. Jag har använt tre, det här är min sista och den här ska jag spara till någonting speciellt. Kanske nu till Paris, för jag åker snart till Paris. Det här är Reserols Redefine Time Retreatment, eller treat, retreat sheet mask, förlåt. Och det här är ett svinbra, alltså wow, det här är lyx alltså. De här är inte superdyra men ganska dyra. Alla de här maskerna är inte superbilliga men ändå, de här gör någonting. Ni kommer märka direkt skillnad. Och det här är bara ett så himla, himla bra märke. Jag gillar Reserols jättemycket, jag är superimponerad överlag. Och den här är verkligen deep hydration, alltså den här går ner djupt. Jag känner mig återfuktad flera dagar efter den här, vilket är super nice. Och sista som jag vill prata om är Skintology Stockholm, som är ett nytt märke. Och det här är deras Thirst, jag kan inte uttala det här, Thirst Quench Hydrating Mask. Och precis som förra så är det här så mycket fukt, alltså shit. Det är så mycket fukt så jag vet faktiskt inte riktigt vad man ska ta vägen alltså. Älskar denna. Woo! Jag har jättemycket mer bra tips. Vill ni ha mer tips på sheetmask och sånt så bara kommentera i smink och skönhet eller i så, eller skriv till mig så lovar jag att berätta jättemycket mer. Jag skulle kunna prata sheetmask hur länge som helst men jag tror inte det skulle kunna fylla en hel video för jag tror inte ni vill se. Men det här är lite masker som jag rekommenderar. Jag tror att det finns någonting för alla. Har ni några som helst frågor om masker, vad man använder och sådär, så skriv det här nere. Men som sagt, exfolierande, djuprengörande och återfuktande. Övermaska inte, stressa inte huden. Använd mask som din hud faktiskt behöver, inte det som ser coolt på Instagram. Just saying. Så, jag hoppas att ni får en fantastisk dag. Jag hoppas att ni är taggade på sista delen utav hudvårdsveckan som är imorgon. Det betyder inte att det är den sista hudvården jag ska prata på den här kanalen, för det kommer mycket mer. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Ha en fantastisk dag och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!